Detta har hänt i mottagningens effekter. Berätta vad du vet! Låt mig! Att det ska vara så jävla svårt att förstå sig på spektrala transformer! Följ efter mig. Programmet slukade honom. Han blev besatt. Det blev honom till vansinne. Långsamt så blev han mindre och mindre lik sig själv. Innan det gröna hade slukat honom helt. Varför försöker han sabotera mottagningen? Jag kan bara spekulera. Men min teori är att han har bemästrat green screen-effekter från tidigt 2000-tal. Han vill förhindra att ni utvecklar ny teknik som gör hans kunskaper förlegade. Nollan är redan skitdålig. Varför i helvete är det någon som vill göra det värre? Den gröna mannen håller på att sabotera mottagningen. Berätta vad du vet. Vi ska besegra honom. Enda sättet att besegra honom är att uppgradera hans operativsystem. Då kommer hans gamla program inte att fungera längre. Jag försökte länge med min gamla trotjänare till laptop. Men hans kunskaper är så överlägsna så att det här inte längre är någon match för honom. Har ni några nyare grejer? Wow! Ja, med det här och senaste mjukvaran kommer ni sopa banan med honom. För ni har väl Movie Maker? Du menar PowerPoint? Jag ska nu lära er allt jag kan. Med dessa kunskaper kommer ni att kunna hitta och förgöra honom. Det kommer inte att vara lätt. Det kommer att krävas mycket. Men om någon kan göra det, så är det ni. Nu kan jag inte hjälpa er mer. Nu har jag lärt er allt jag kan. Nu återstår bara att hitta honom. Han är den enda RSA inte kan se. Ja, Ginji Wind. Han är lite flyktig. Du visste vem han var! Ja, visst. Vi var goda vänner och han använde faktiskt fortfarande min Eduroam-inloggning. Det här ändrar allt. Om man menar hans wifi-konto så har vi en väg in. Bob, ska jag plugga in till glasögonen? Kompilerar. Installerar. Lokaliserar. Mindre skitdåligt.